Vi har lippat rygg. Vi har konstskuggan. Hon har tagit Christers tavla. Konstskuggan heter egentligen på rätt Hasselbacken. Och ser ut så här när hon inte är utklädd. Hittar du något om Christers tavla nattskräck då? Ja, faktiskt. Men bara med rik konstsamlare. Anton af Strid. Han ägde Christers tavla. Fast det var för 50 år sedan. Sen blev han utfattig efter någon skandal. Och det var då Christers mamma köpte tavlan. Precis. Sen hängde den hos Christer i alla år. Så enda sättet konstskolan kunde veta att Christer hade den var att hon var på museet igår. Då kanske hon är där idag också.